Det är en bit in i september 1939 och det är fortfarande varmt och skönt badväder här nere vid Brighton på Englands sydkust. Borta i Polen avancerar Hitlers arméer och närmar sig Warszawa. Men här märks det knappt att Storbritannien, liksom Frankrike, befinner sig i krig med Tyskland. Livet går vidare, nästan som i fredstid. Inte ens när vintern kommer och täcker fort och taggtrådshinder med snö i den franska försvarslinjen mot Tyskland, Maginotlinjen, märks några större förändringar. Nere i sitt underjordiska rum kan den här franska officeren i lugn och ro sitta och läsa och suga på sin jättelika pipa. Kriget som står stilla på västfronten på det här sättet i mer än 8 månader kommer att gå till historien som låtsaskriget. Men det är ett lugn före stormen. Den 10 maj 1940 går tyskarna till anfall. Pansarstyrkor bryter igenom Maginotlinjen och sprider sig solfjädersformigt över det nordfranska slättlandet. Längre norrut angrips Holland, Belgien och Luxemburg. Holland tvingas kapitulera och franska och brittiska styrkor som skyndar till Belgiens hjälp tvingas retirera västerut. Hjärnan bakom de tyska framgångarna är pansargeneralen Heinz Guderian. Hans djärva nya idéer om snabba och självständigt opererande stridsvagnsförband delas visserligen inte av försiktigare äldre tyska generaler. Men Guderian pressar sina befogenheter in till gränsen för militär olydnad. Efter Guderians pansar som stöter fram mot den franska Atlantkusten kommer infanteri, kavalleri och kolonner av hästanspända fordon. Praktiskt taget utan motstånd tar de sig fram på dammiga vårvägar genom sönderskjutna franska byar. Efter bara 10 dagars strider når de tyska styrkorna Atlantkusten där Calais och Boulogne erövras. Där är hamnen i Calais där brinnande oljecisterner och förstörda fordon vittnar om de hårda striderna. Det är i det här läget Hitler begår en fatal blunder. Till Guderians stora besvikelse får alla de tyska motoriserade förbanden order att göra halt. Hitler är orolig för att pansaret kan bli avskuret om fransmän och britter går till motattack på ömse sidor om den kil tyskarna slagit tvärs genom Frankrike. Och kriget är ju ändå vunnet, tror Hitler. Så kommer det sig att de i Belgien avskurna brittiska styrkorna klarar sig från en annars säker undergång. Från stränderna vid Dunkirk evakueras 338 000 brittiska soldater och skeppas över till Storbritannien. Det är världshistoriens största undsättningsexpedition. Men Frankrikes öde är beseglat. Den 14 juni 1940 faller Paris. Sedan det franska motståndet brutits och regeringen brådstörtat tvingats lämna huvudstaden. Uppe på triumfbågen hissar tyskarna hakorsfanan. Och det dröjer inte länge förrän läget för de vikande franska trupperna blir hopplöst. Fransmännen kan ingenting annat göra än begära vapenvila. Vapenstilleståndet sluts i skogen utanför staden Compiègne i norra Frankrike. Här står som ett minnesmärke den järnvägsvagn där tyskarna, efter att ha förlorat första världskriget, tvingades underteckna vapenstilleståndet. Hämnden är ljuv, menar Hitler, och använder samma vagn när fransmännen nu tvingats på knä. Utanför vagnen har Hitler tagit några glädjesprång innan han här går förbi hedersvakten. Frankrike är besegrat, förnedrat. Men en gång kommer det att resa sig. Då blir det inga fler glädjesprång kvar av Hitlers del. Till den här serien så finns det en bok som också heter Bilder från ett krig och det kan man köpa ifrån Utbildningsradion 115 80 i Stockholm. Man kan också under kontorstid ringa in sin beställning på telefon 08 784 4240.